En dag i Teletubbiland ramlade Poe ur sängen. Oj, oj. Hon ramlade från matbordet. Winky satt och tittade på kaninen när Poe ramlade av sin sparkcykel. Paddy, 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 Poe. Oj, oj. Oj, Poe ramlade sparkcykel. Winky ramla också. Lala kom för att hjälpa till. Hej, hej! Hoppsan! Så ramla Lala också. Dipsy kom för att hjälpa till. Hej, hej! Åh, nej! Nu har alla Teletubbiesarna ramlat omkull.